Hejsan på er, välkomna till Facebook Live. Här sitter Leif. Ja. Du har varit där borta. Ja, jag har legat inne på Sahlgrenska några dagar. Det var något på EKG som inte stämde, men de hittade inte orsaken. Så de håller på och ska fortsätta att undersöka. Du ska gå med det här grejen på kroppen i 48 timmar. Med massa här som ska kolla hjärtat på mig. Men nu, vi vet ju om sen tidigare att din fru vet ju inte om att du röker här på en gång i veckan. Hur säger du till läkaren att du tar ett bloss på onsdag torsdag? Men ja, jag menar, det är ett blött, men det har inte med det att göra så. Det gäller att frugan inte ser journalerna då? Det vet jag inte, jag har inte sett dem själv. Ligger du pil på det? Nej, men fan, det får de läkarna har reda på. Jag förstår mig inte på deras krokfötter och deras, de pratar ju latin många gånger. Har du alltid haft socker i kaffet? Alltid, jajamänna. Var du en sån som drack kaffe liksom när man hällde det på fatet och sörplade sig? Ja, det ledde min mormor mig. Det är sant? Ja. När gick du över till en mugg? Ja, det var ju när jag blev lite mera, jag blev lite mera. Ja, på 50-talet gick jag över mugg. Får du lägga i sockerbiten och krya på dig av kaffet då? Även glad gubbe, det får man gärna skriva. På tal om glada gubbar så har vi Håkan här. Nej, men en sån underman som kom hit och intervjuade mig. Vad vill ni? Jag vet inte. Våran häst åt jag idag. Vilken då? Det här är kvalet. Vad gott du luktar i munnen, Håkan. Ja, vill du ha vingummi? Har du vingummi då? Ja. Har du det i fickan? Ja, vill du ha? Ofta. Ja, jag måste ha det för sockret. Det sjunker ju så jävligt. Har du diabetes? Ja, så. Är det bra att äta godis när man har diabetes? Jag måste, när socker är så låg så måste jag få upp det, vet du va? Hur vet du vad det är på nivå då? Jag mäter. Är det sant? Ska jag visa det. Har du en digital mätare? Ja. Kan du vända den mot tittarna? Ja. 2,9. Ja, det är för lågt. Hur många vingummin tar du per komma eller siffra? Det beror på när det är så lågt så kan man ta en 4-5 stycken för att få upp socker naturligtvis. För man ligger så låg så, men när man är så låg så vill man tro att man pratar om. Det är hemskt att säga det, men så är det. Fruktansvärt alltså. Så jag står och pratar med en person, jag är så låg så vet jag inte vad den har sagt. Kommer du ihåg vad du har sagt då? Nej. Ja, det är hemskt. Det. Ja, men det var gott. Tack för vingummin. Ja, tack. Och lycka till kvar. Ja, tack. Vad heter du efternamn? Vad heter du efternamn? Håkan. En av de virala succéerna. Förra, det var ingen viral succé, men det var ett roligt klipp. Det bjöd ju Maria Hollaus på när hon hade kastat mammas prydnadssaker åt helvete och det var bröstsmärtor och det var mycket. Ja, det var för mycket. Du har lite så här ångest över ditt framträdande förra veckan. Ja, det var lite granna bakom flötet grej faktiskt. På vilket sätt? Ja, kanske berättade jag också på det sättet, för jag satt efteråt och skrattade åt mig själv och tänkte att det är något som är galet där, men det... Alltså i dig själv? I mig själv, ja, herregud. Men så mamma när hon såg det? Mamma, hon blev först tyst, men sen har hon tittat och skrattat faktiskt åt det och sådär. För att det är, och även min syster som satt i England skickade då på Messenger att det här är ju en världens grej, Maria, liksom. Men jag har lugnat mig lite grann nu, jag var så exalterad liksom. Så att det... Du hade ju kvar armbandet från Sahlgrenska, det brukar man ju ta av sig. Jag tog av mig det igår. Jag har varit på Mallorca en vecka. Har du varit på Mallorca en vecka med armbandet? Med armbandet på mig ifall jag skulle störta eller någonting, så tänkte jag då kommer armbandet synas vad jag heter i alla fall, för jag bytte plats på planet. Så att... Varför bytte du plats på planet? Jag ville sitta lite närmare klass och jag ville sitta på fönsterplatsen helst. Så, men det är Ryanair, så att ibland får man byta lite hip som happ och då störtar man, så vet de ju inte vem man är. Men det tänkte jag tar mitt lilla band. Så att det, ja. Ja, det var ju också en ID-märkning. Men jag har aldrig hört att man ska störta för att man behöver det. Här har vi en man som... Förlåt. Hej, hej. Vad heter du? Du vill inte be om ursäkt. Nej, Astor Johansson. Astor? Ja. Mamma heter Asta, fick jag heta Astor. Och det är väldigt fin namn. Ja, väldigt. Det betyder Asator. Ja. Och min moster heter Astrid, så vi var mycket stjärnor. Det kommer ju från stjärnbilderna, vet du. Castor, Astor och allt det här. Så jag har fått ett kallblod uppkallat efter mig. Vad heter det?
Astor. Det heter Astor? Ja, ja, nere i Jämjö, öster om Karlskrona. Ja. Ett kallblod i Karlskrona? Ja, ja men. Vart är du ifrån egentligen? Göteborg. Men, vad gör du här? Jag är med kompis för att vi ska se på den nya stjärnan som kommer här efter Ready Cash. Som den heter väl Ready Trump eller något sånt där. Ja, jag hänger med som en sladd. Jag har blivit nyligen väldigt intresserad av det. Vem är det jag pratar med? Det är en jävligt bra fråga. Kristoffer heter jag. Ja, hej Kristoffer. Ja, och du håller på med sånt här, ja. Just det. Ja. Ja. Så att vi får väl se hur det går. Hästägaren står där, Håkan Gustafsson. Ja, det han har jag pratat med. Ja, just det. Fråga om han har ett vingummi i fickan. Har han det? Ja, för, alltså, säg att du vill ha det. Ja, ja, ja. Lycka till, Astor. Samma. Ja. Läran om forn nordisk mytologi, vad fan heter den? Greger Söderberg. Vad heter den här när man lär sig om asatron och sånt, när man är intresserad av det? Ja, men jag är inte så intresserad av det så jag kan inte det. Du är ju en lärd man, tänkte jag. Du har kavaj på dig. Ja, jag har kavaj. Jag ska hit med ett gäng golfspelare idag. Våghet heter det. World of Golf, härliga idrottstyper. Uh-huh. Det lät väl bra, härliga idrottstyper. Är du travexpert i gänget? Ja, det finns flera. Det gör det. Så jag tror att det blir Sverre Gustafsson som får göra V5-an idag. Vad spikar ni? Everton tror jag. Everton, döpt efter eventuellt fotbollslaget. Hej, hej. Som Peter Untersteiner har. Här har vi en flicka med en hund. Vad heter du? Alva. Vad sa du? Alva. Vad gör du på då, Alva? Vad heter hunden? Kira. Vilken fin hund. Ja, fick vi lite barn och hundar också. Hundar får ju som där man ska kunna jobba på en travbana. Men jag vet inte om de får vara. De får ju vara kopplade på stallbackarna i alla fall. Annars så kan de ju springa all världens väg. Hallå? Hej, hej. Vad står du och gör med dina gamascher? Jag ska sätta på dem på en häst. Vad är konsten att sätta på en gamasch? För jag har fått skäll att jag gjorde fel. Och det känns som det är väldigt enkelt. Ja, det är rätt så enkelt. Hur gör man då? Man sätter på dem. Kan vi få gå in i boxen? Hästen är snäll. Se på den. En gamasch är ju ett skydd för hästens bakben. Då kan man med fördel så fläta upp svansen så att man inte får in svansen på benet. Så möts ju höger fram och vänster bak. Som hamnar rätt. Kulan ska vara här. Och så spänner man. Slår de sig mycket på ben? Nej, en del hästar. Det beror på om de går med i skor eller utan skor. Är det mindre användning av gamascher om de går utan skor? Nej. Alltså de kan ju slå sig vid kotorna. Men det är vanligt, men ja, det är upp till häst till häst. Vad heter hästen? Mabel's Dream. Mabel's Dream. Ser allt ut så här. Står och laddar. Och nu ser ni, det är en sån här som har ett helstängt med hål i. Open så att, eye. Open eye som det heter på amerikansk svenska. Snygg fläta också. Vi ser ju att det är en delikatessport där. Den är alltså röd, vit och blå. Och ni kanske kände igen dialekten. Det var ju skånska. Då var vi alltså i Jägersro. Vilken tränare är röd, vit och blå? Jo, Joakim Lövgren. Och då ska man kitta allt ifrån utrustning till den lilla, lilla flätan längst fram. Så det ser snyggt ut i alla fall. Lampkungen i Bromölla står det här. Stall Ronny Palm. Ja, det är Ronny Palm här. Ja, men det är du som har jackan. Ja, men han har inte sin på sig. Fick du det? Ja, visst. Säljer du lampor? Jag säljer inte lampor. Det är han som sponsrar som har lite lampförsäljning. Vad jobbar du med? Jag jobbar hos Ronny. Du jobbar hos Ronny? Ja. Var det en dubbelseger? Var det 2 veckor sedan? Nej, det var... Var det förra veckan? Det var förra veckan. Tiden går fort, tänkte jag säga. Fast det gör det inte. Det är inte så ofta dubbelseger. Nej, det är lätt att hålla reda på dem. Det är mycket lätt. Det är små stavarna, men de
vi tar oss den. Det gör ni verkligen. Lycka till. Tack så mycket. Det var ju breddlopp förra torsdagen. Då hade ju Ronny Palm, stall Ronny Palm, så fina framgångar. Kliver bort till det franska stallet och här står en man som heter? Jag heter Gökhan Ynsal. Vad gör du här idag? Vi är på någon kick-off här och vi har konferens från Fruktbudet Norden AB. Vad gör Fruktbudet? Vi säljer frukt? Ja, vi säljer frukt i alla olika bolag här i Göteborg, Malmö, Stockholm och i Danmark. Varför är det viktigt att käka frukt på jobbet då? C-vitaminer är viktiga så man inte blir förkyld om man tar hand om sina medarbetare. Det är jätteviktigt tycker jag. Vad har du för roll på Fruktbudet? Jag jobbar som säljare på Fruktbudet Norden AB här i Stockholm. Och så vi har kontor här i Göteborg och Malmö. Och det är väldigt viktigt att man tar hand om sina medarbetare. Och nu har vi varit här i Åby. Ni har kört häst och grejer, va? Ja visst. Hur gick det för dig? Det gick jättebra. Var det kul? Ja, det var verkligen intressant att vara med och känna av hästen. Hur det är och vara på banan. Vann du? Nej, jag vann inte men jag tog av känslan. Ja, jag förstår. Ja. Du har en fortsatt trevlig kväll. Tack, detsamma. Fruktbudet.se. Ja, fruktbudet.se. Det är shit. Om man håller på här. Göran Berlin skriver, du skickar ju ut den med stallbandage. Nej, Berlin, du får nog putsa linsen på dina glasögon. Nu känner jag Göran, så då kan man ju säga så. Jag vet ju att Göran brukar ha glasögon på sig faktiskt. Det var en gamarsch. Ulf Stenström kände sig som en liten så här tonårsrebell som brukar lyssna på Staten och Kapitalet på 80-talet när han kom hit med sin Hammarby-tröja och sa stolt. Vågar man gå här? För det gick ju rätt så bra i söndags, i alla fall om man är Hammarbygöre. Hur mycket Hammarbygöre är du? Eller har du liksom blivit ett litet ett hål i varumärkesvärlden att du profilerade ännu mer för att liksom, här, få lite artiklar och intresset med Kenner och alltihop? Ja, det är väl för att retas lite. Det är väl inte så många som är Hammarbygöre just i närområdet. Kan är man... du är lite ensam sådär? Jag känner mig lite ensam ibland, men det är många som smyger och tycker att fan vad bra de är. Så här. Även många göteborgare kommer och säger det liksom så här, så det är kul. Det var broms och gas samtidigt på Hanson Brad, förstod jag. Det var en skada men inte så stor skada. Ja, precis. De fick till någon rubrik där som gjorde att många var fundersamma. Men det är en väldigt, väldigt lätt grej i alla fall. Och han tränade väldigt lugnt göra nu. Men det var... Vi missade Frankrike-loppet och så SM. Och jag tar inga risker med han. Men, är det bokslut för säsongen liksom? Ja, precis. Så vi siktar på att vara tillbaka i mars-april. Men ändå, vad säger du om hans 2019? Nej, det har varit helt fantastiskt med... Copenhagen Cup som inte den högst noterade, för det var faktiskt här då, andra platsen bakom Propulsion i Olympia, men Copenhagen Cup var ju inte så tråkigt att vinna. Det förstår jag. Du, lycka till ikväll. Tack så mycket. Heja, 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 Hammarby. Så kanske Stenström sjunger, vad vet jag, när han går på matcherna. Det är ju Allsvenskan i helgen. Och då... kanske det går bra för Bayern, det är dåligt. Alltid regn på en torsdag, haha, in your face, säger vi. Det är faktiskt riktigt fint väder. Handen mot hjärtat nu, Danne. Valde du att liksom köpa in de här gröna gummistövlarna för att du är grön själv? Precis. Är det sant? Snygga, de är helt nya. Är de helt nya? Helt nya. Premiärturer? Ja, så är det. Jag har gått lite i skiten där med dem innan, men annars är helt nya. Vem tog fram färgen? Nej, jag hittade dem på nätet. Nej, inte gummisövlarna generellt. Du har ju alltid haft den här mörkgröna och lite olivkvista, eller vad man säger. Ja, just det. Det är faktiskt sen vi var i Kalmar. Jag är född i Kalmar. Och, är du? Ja, och i ett fotbollslag som heter Vassmolösa IF. Vassmolösa IF. Och där var de bara gröna och vita. Och min farsa startade dem med grön och vit dress. Och sen så har det hängt med. Har du koll på hur det går för laget? Nej, de ändrade. Det hette KB76. Jag tror de bytte namn. Ja, de slog ihop. Så du är den enda som är kvar liksom. Kultup och Vassmolösa slog ihop till KB76. Snacka om onödigt vetande. Ja, nu kan vi småländsk fotbollskultur också. Precis. Ut och värma dina nya gummistövlar. Ja,
Stefan Ros undrar, hur går det med Vejo efter krocken med älgen? Jo, de är lite skakade, de som var med i bilen. För de som inte vet så krockade Vejo Heiskanen med en älg på vägen hem från Solvalla gård. Jag tror bilen tog den värsta smällen. Har du krockat någon gång med en älg? Oh yes. Hur gick det? Det gick bra som jag går här, men det var en jävla smäll. Hur många, vågar man tänka på hur många mil man har kört som mest? Liksom, och speciellt kanske, här finns det kanske ett bättre vägnät, inte få elak mot Örnsköldsvik och det där. Men det där känns väl mer älgkompatibelt? Ja, det gör det ju. Det är, några gånger har man haft enorm tur. När man har slagit av hellyset och så slår man på det för man tyckte man såg någonting och så står den där igen. Så att, oda, nu har det varit slalom mellan några och så plus att jag smällde med någon då. Hur är läget med det annars? Annars är det bra om man släpper älgarna. Om man släpper älgarna? Du har aldrig varit intresserad av att jaga? Nej, egentligen borde man ju vara det när man har sett så många. Nej, men jag har inte varit faktiskt, utan jag tror det beror mest på tiden att det känns att man inte ska boka upp med mer. Hur nöjd var du med Power? Ja, så nöjd man kan bli. Helt nöjd. Vad är det för fas han går in i träningsmässigt nu, eller har du tränat han tillräckligt, eller hur gör man liksom nu de här sista dagarna? Ja, han ska väl återgå lite grann till när han har faktiskt inte kunnat träna riktigt som han ska heller på grund av de två sista loppen, för att nederbörden har varit så enorm just nu de dagar vi ska träna, så han har fått haft det lite lugnare i backen då, så att han gick ju lite annorlunda när man ännu vassare om man säger så då. Så du kan få en ännu bättre om det inte regnar nästa vecka? Det vore dunder då. Tänk man ska få köra tre jobb utan regn. Det vore magiskt. Lycka till. Tack. Robert Berg säger det. Här har en man som jag... Hej. Vad gör du här idag? Vi ska titta på hästarna. Vilken häst är det? Bottom line ska vi titta på. Lopp ett. Ja, lopp ett ska vi titta på. Hur kom du in på den? Titta, ägaren där ska vi hälsa på där. Jo, men alltså, visste du om att han hade en storebror vid det laget som var jättebra, eller kom du in Nej. Tidigare? Nej, jag har ingen aning. Jag vet bara, jag ska titta på hästen idag. Ja, det var blygsamt. Ja. Hej! Kört, Janne sa när jag gick. Ha, vilket påhopp! Bottom line är ju en häst från Maria Törnqvist stall. Mamman heter Reality Pride, pappan heter Pandemotör. Och då betyder det ju för de som kan sin stamtavla att det är en halvbror med Who's Who. Den gör ju första starten idag. Kalle Stolt står och pumpar. Ja, fyller vi på lite förhoppningar och luft. Fyller du på förhoppningar med kompressor? Ja, det får vi tro. Vad är det sjukaste som hänt under ett lopp? Alltså en punktering kan man ju ta, men vad är det allra konstigaste som du har varit med om? Jag körde en amatörhäst för väldigt många år sedan när man remmade fast vagnen med remmar. Och den killen jag körde åt, han hade nog en dålig dag för alla remmar gick upp under loppet. Så en kusk som körde på utsidan av mig talade om för mig att vagnen var lös på sista långsidan. Och jag fick, det blev ju bekräftat av att min vagn åkte på haserna på hästen. Och det är inte trevligt för någon. Men min häst var väldigt sådär, den var okej med att jag tog loss den eller tog ut den ur fältet i sista kurvan. Men då satt alltså vagnen mycket längre ner än vad den ska? Ja, framförallt så, hästen var ju inte trött. Jag satt ju med lite krafter kvar, så jag åkte ju, hästen ville mer och jag slog i, hästen började slå i haserna i vagnen, så det var inte så trevligt. Men allting gick bra, för i sista kurvan så vände jag ut och utgick. Du tappade vagnen alltså? Nej, det enda som höll vagnen i slutändan, det var Voilock som höll den. Så det är det sjukaste jag har varit med om. Men ingen kom till skada och jag tog ut hästen i sista kurvan. Och det är inte så självklart att alla hästar vill stanna i sista kurvan. Men denna hästen var okej med det och det är jag jätteglad för. Ja. Kalle står ju här i alla fall och han har ju fyllt på både med luft och förhoppningar. Det var ju skönt sagt. Har ni samåkt eller? Adrian och Preben, vad pratar ni om i bilen upp? Formel 1.
på grund av körstilen. Ja. Vart och tufft. Kör du eller kör Adrian? Jag kör du. Han får köra hem. Vem är tröttast av er? Sa han. Vem är tröttast av oss? Det måste vara jag. Jag tror nog kanske det faktiskt. Hur många mil kör du på ett år, Adrian? Jag hade den frågan innan då, för jag var och kollade på ny bil. Är det sant? Ja. Vad är du sugen på? Något som rullar snabbt. Men du är väl en sån märkesmänniska? Nej, men jag måste sitta bra. Så att då måste man ju upp lite i standarden. Vad var det du tittar på då? En Audi. Audi? Audi, duger inte det då? Nej, känns det Colgini-kompatibelt? Nej, men Maserati ligger inte riktigt i min plånboks passning. Så att Audi duger gott. Skåda är med det som passar min plånbok faktiskt. Men vi får krydda lite då. Hur skönt var det att kvala in två till kriteriet? Ja, det var både skönt och väldigt kul. Alltså, brukar det inte vara det? Jo, men när man är en sån kväll, man är så fokuserad. Och, ja, så kvalar man in först och det var skönt. Och sen så kom upset och så... Och jäklar vad skönt liksom att det funkar en sån här dag. Och sen när man lugnar ner sig senare på kvällen så då är det bara riktigt jävla kul istället. Men vem kör vem? Det kommer... jag kör Upset och pappa kör Ubiquarian. Var det enkelt eller svårt för? Svårt, för att jag tycker att de är faktiskt väldigt likvärdigt bra för dagen. Vem bestämde? Ja. Är det sant? Ja, det är sant. Ja, svensk dragkriterium med 4 miljoner i första pris till den som är premiechansar och går över mållinjen först. Alltså, nästa söndag kan man lägga som kommentera. Preben är tröttast. Jag tycker ju Preben aldrig sover om man ska vara helt ärlig. I alla fall det jag har sett honom. Så att jag vet inte fasen om han kan vara så trött, för han är ju vaken jämt och det är ju svårt att sova. Men alltså, Ludvig Collini kör Upset Face och Adrian kör Ubiquarian Face. Vad gör du, Roger? Jag håller på att förbereda min häst. Vad heter hästen? Den heter... hon heter Song Lane. Hur tror du det går? Hon har tränat bra och känns som en fin häst. Dock inte kanske riktigt segerfärdig redan. Men det är ett bra loppet idag med fina treåringar. Men jag har en fin häst också. Jag tror... att 3-4 är realistiskt. Har du något annat kul att berätta? Nej, ingenting. Ingenting? Nej. Vad gjorde du på vägen upp hit? Jag satt och körde bil. Ja, men vad gjorde du? Podcast, radio? Nej, jag pratade i telefon faktiskt hela vägen i princip. På vägen hem sätter jag på någon ljudbok eller någonting sånt där. Vilken är favoritförfattaren? Nej, jag har ingen riktig favoritförfattare. Vad heter hon där som alltid skriver om mord på Gotland? Sofie Sagenbrandt, Saffenbrandt? Jag vet inte vad hon skriver, men jag läste faktiskt att jag var med i en av bockarna. Är det sant? Gick ut. Ja, man läste, det står att hon åkte ut på Visbytravet och där står Roger Malmqvist som brukar vara champion. Och så var det några andra namn också, men de kände jag inte igen. Det var påhittade namn. Så, det var lite roligt att se. Du borde få royalties då, ifall boken blir en storsäljare. Ja, precis. Så där då, det visste man ju inte att Roger Malmqvist är... omnämnd av flera av Sveriges deckarförfattare och författarinnor. Tror hon heter Saffenbrandt? Josefin Sandqvist har trott syskon med sig idag, är det sant? Ett syskon? Har du inte två syskon med dig? Alltså ja, hästar? Ja, ja. Ja, jo, det är sant. För oss som inte kan någonting om hästar, vet hästar om att de är syskon? Nej, de har ingen koll. Ingen som helst koll? Nej, det tror jag inte. Men går de i samma hage? Ja, ja. Står de box i box eller kan bli varandra? Nej, de står snett mitt i. Och är det inte lite konstigt då, att de inte vet någonstans att de har samma mamma? Eller har de samma pappa också? Nej, tack och lov inte. Varför säger du tack och lov? För de är lite snurriga. De är söta men snurriga. Är det roligare att ha syskon? Ja, det tycker jag. Det är det. På vilket sätt? Ja, men det är liksom, man kan ändå säga att de är lika till vissa grejer och sen så kan de vara så extremt olika till andra. Vad heter de i förnamn? De heter Follow i efternamn. Ja, det är Bunny Follow och Stella Follow. Vad kallar du dem? Bunny och Stella? Ja, Follow 1 och Follow 2. Follow 1 och Follow 2? Ja. Var står de? Där och där.
Boxarna bredvid här varandra? Ja, jo, men de går ju loppen efter varandra så det blir... Stressigt då? Ja, ja, kör vi. När gick du upp i morse? Tidigt. Vad du för frukost? Kaffe. Och cig? Det finns ju en dålig frukostkultur, speciellt bland de hästskötarna som röker, tror jag. För då är det mycket att man tar morgonsigen med morgonkaffet och sen så sätter man igång och går ner i gruvan, helt enkelt. Systrarna Follo startar alltså i något lopp här idag. Och jag frågar om de har samma pappa. I vanliga fall, oftast, så är det ju att hästarna bara har samma mamma. Och så byter man ju ofta avelsingst. Eller ofta, men det är sällan två helsyskon blir lika bra. Ella, hon har gått och gömt sig. Får vi störa Brigitte som står i kassan. Vad fyller du på? Vad gör du? Jag fyller på med kaffe. Så att jag har kaffe. När jag behöver servera det snabbt. Varför då? Ja, ibland går det väldigt mycket kaffe. Och det tar en liten stund för det att rinna ner. Det var ingen dålig maskin där bakom dig. Nej, 5 litare. Toppen, toppen. Vad är det här? Swegas? Ja. Är du en sån här barista egentligen? Nej, nej. Kan ingenting om kaffe. Vad köper du för kaffe hemma? Jag har faktiskt Tassimo hemma. Vad är det? En sån här kapsel. Ja. Men du miljösorterar dem? Kapslarna? Nej. Slänger de i soporna? Ja. Det gör jag. Men du är bra på mycket annat. Jajamän. Det är jag. Ja. Sådär. Så är ganska förfinns alltså i... På stallfiket här idag. Nu är klockan 18.01 och jag skulle varit i vinnarcirkeln för en minut sedan och träffat Sören Englund. Så hur går det, Åsa? Du som har haft barn. Slut. Slut. Vad ska vi säga? Nu är denna sagan slut. Ja, snut. Snut. Snipp, snapp, snut. Nu är denna Facebook Live-sändning slut.